Här i vinnarcirkeln så är det dags för prisutdelning i Förenade Bils lärlings- och ungdomsserie. Claes Brinkny från Förenade Bil, hur har året varit tycker du? Jo, men det har väl varit ett väldigt trevligt och spännande år. Kia har sålt bra över hela landet och Göteborg ökar vi marknadsandelarna och killarna här kämpar ju hårt för att få vinna bilen här. Så att det känns som att vi tar för oss mer och mer. Och förra året var det en Kia Rio, nu har ni bytt upp till en Kia Ceed. Var ju den så bra? Nej, men det är ju den mest sålda bilen egentligen i vårt sortiment som passar både unga och lite äldre människor. Så att det är en fantastiskt prisvärd bil med bra garantier och den gör sitt arbete utan att den som kör den har några problem. Och det är precis så man vill ha det. Och trea i serien blev Rickard Svanstedt som får ta emot en fin pokal, blommor, presentkort på Ladegårds inrede. Stort grattis och bra kämpat. Tack. Du låg ju väldigt bra till förra året och då flyttade du till USA. Är det en liten revansch nu? Ja, precis. Jag har ju bara ett halvåret på mig nu så jag tycker det har gått väldigt bra ändå. Är det kul att köra lärlingslopp? Ja, det är det. Anders är ju proffs nu. Har du några sådana tankar? Ja, det har jag, men det ligger ju framåt i tiden då. Vill du vinna serien nästa år? Ja, det tänker jag göra. Lycka till då. Grattis. Tack så mycket. Och tvåa i serien blev Admir Sukanovic hos Staldenko. Han får ta emot en större pokal av Claes och en blombukett. Och även han får ett fint presentkort på Ladegårdsinrede. Ja, du följer på målfoto. Är du glad eller ledsen? Nej, men det är så. Jag körde lite sämre häst och sämre läge och var ju helt fel i loppet. Så. När du ledde med 20 poäng och det var några omgångar kvar, trodde du att du skulle vinna då? Eller var du rädd att Frank hade en där bakom örat? Nej, men Frank kom ju smygandes med de hästarna kört sista tiden nu som är väldigt bra. Så ja, jag hade väl lite på känna att jag skulle torska sista loppet. Stort grattis. Tack så mycket. Och vinnaren av Förenade Bils lärlings- och ungdomsserie är Frank Nilsson. Han får ta emot den största pokalen och blommor. Och han får alltså en fri lånebil i 3 månader. Gratulerar. Tack så mycket. Ja, det var en bra avslutning du bjöd på. Ja, verkligen. Har du siktat på det här och liksom ringt till tränare eller kompisar och sagt du, jag ligger bra till här. Har ni ingen kanon jag kan få låna? Nej, det har varit en ren slump egentligen att jag körde Quantum Outlook en gång här på OB i ett sånt lopp och sen har det fortsatt att han har passat in i proppen och det var ju faktiskt så att Adde körde ju en häst åt Martinsson och jag körde en åt Andrea och körde ju väldigt illa med Andreas häst och Adde vann ju det loppet och då skickade jag grattis och det var ju fan för mig, det var kul för er och då sa Martin, eller skrev Martinsson att ja men det är bara 20 poäng, ja det är helt kört, nej nu får du ta kamma till det. Och det gjorde du? Ja det är jag, han gjorde väl mig en tjänst som satte upp med på de här hästarna. Hur kommer du försvara titeln nästa år? Ja, det blir lite svårt. Jag får inte köra. Så. Jag får lämna walkover. Har du någon dröm då? Vilket lopp vill du helst vinna 2015? Ja, till att börja med får jag väl vinna ett V75-lopp, tänkte jag. Lycka till och stort grattis. Tack så mycket. Frank Nilsson, alltså segrare i Förenade Bils lärlings- och ungdomsserie 2014.